De har döpt inte crack. Alltså. Crack? I'm joking, huh? Ja, chocolate crack. Ja, den där kan få ut då. Det är bra att några lyssnare tittar. De döpt det här efter crack. Jesus Christ. Känns provokalt i alla fall. Sweden, you have... Vi säljer crack fritt. Plopp. Chocolate plopp. What the... Plopp crack. Plopp crack. Fucking, what the names you come out with. All right, vi kör igång. Ja. Börja förberedas. Fan kul att du är här och kul att du är här och du också. God fortsättning och rätt sådär. Är det, blir 2017 året när du kommer sitta och flexa musklerna i Eurotalk? Jag gjorde just det. Ja. Men det kommer bara hända en gång. Ja. 2017 är min viktkurva vänder neråt igen, bara så ni vet. Ja, fan, även fast jag aldrig tycker att du har till det yttre, att det man har sett, det visuella, att man har reagerat på att du har varit tjock. Du har ju mycket liksom, utseendemässigt börjat landa mer och mer in i din fars fotspår. Men kroppsmässigt så har du inte gått dit än. Men du får passa dig. Ja, det är riktigt. Det ligger i släkten. Oj, vad händer här? Gin-tonic. Är det här något nytt som jag började med? Ja, vi behövde ha lite vatten. Tack. Ja. Tack. Good service. Well, excited. Tack. Choklad och vatten och kaffe. Ja, visst. Det är väldigt bra på det här med vickorvar ska neråt, att du dunkade fram chokladkakor. Jag tycker att det är jävligt kul att Kenny Pavey är här också i programmet. Så då säger jag välkommen Kenny Pavey till Eurotalk. Tack så mycket. It's a program about European football. Yeah. Ska jag prata engelska nu? Men jag jag tänkte bara vara snäll i början och säga någonting på engelska. Så Kenny Pavey tycker jag är svinmäktigt. Håller på Millwall och supportar dem. Vi ska prata om det lite mer sen. Och det är stort att du är här, Christian. Och det har vi pratat, du har suttit här och flexat muskler. Jag tänkte faktiskt bara som en ta upp ett mejl som jag fått till dig, Kenny. Mm-hmm. Som ramlade in här från en som heter Niklas Stalin. Han skriver, och jag tror att det är väldigt många som säger så här till dig när du träffar, när du springer på dem. Jävla kämpe, legend. Hur kände du när du inte fick förlängt, och då tänker jag ju på AIK, kändes det som ett svek med tanke på hur älskad du var, är och allt du har gjort för klubben? Kan jag ta det på engelska? Ja, ja. I was disappointed, of course. You know, I wanted to finish my career there. It was a little bit unsure how everything was going at the end, so I didn't really get to say goodbye to the fans, kind of thing, you know. So I think I played the last game against Örebro and was walking around clapping and everything, and I didn't know if it was my last game or not, you know. I had an interview after the game and they asked me, like, what's happening, are you going to sign up? I said I don't know, you know. We had a talk in the summer that it wasn't so positive, but still, you know, I played a lot of games and stuff, and but it is what it is, you know. So of course it was disappointing, but that's life. Så är livet. Men vadå, det behöver inte betyda att det är slut ännu. Det finns ju, kan du grejer fortfarande komma tillbaka. Det finns ju såna sånt förespråk jag att klubbar gör. De tar tillbaka äldre spelare som är där för att stötta, var där som en förlängd arm från tränaren i gruppen, som ett insteg till hur man sen blir tränare i klubben. Och AIK är verkligen en klubb som behöver, tycker jag, tänka på att ta tillbaka gamla spelare och liksom spelare som har betytt någonting. Och jag tror att det behövs verkligen i svensk fotboll också. Många ungdomsklubbar eller ungdomssektioner saknar, eller för många saknar egentligen någon med faktiskt erfarenhet hur det var att ha spelat. För jag tror det är extremt viktigt. Det är inte den enda egenskapen man behöver, såklart. Men det är en egenskap måste ingå i en ungdomssektion. Liksom. Då tycker jag du kan kolla på vad Antonio Conte, hans uttalande om John Terry, varför han är så viktig fortfarande. Det är hans förlängda arm in i omklädningsrummet och hur han backar honom och hur han liksom hjälper yngre och hjälper till att hålla upp moralen i klubben och i laget. Trots men hur skulle du ställa till en sån roll då, liksom, som kommer tillbaka, som kanske inte, du vet, då får man ju i sådana fall finna sig att det kanske inte spela så mycket, men som var... Yeah, but, you know, that's something that I've been doing since I was in my 20s.
Absolut, men nu kanske man får veta att komma tillbaka och inte spela liksom. But I'm used to that, you know. But like I said, I wanted to finish my career there. You know, that was the aim. I met one guy in O'Leary's after one match last year. And he had a few beers, should we say. But he said, "Oh, Pavey, can I have a picture, mate? Can I have a picture?" I said, "Yeah, no problem." Took a picture of him. He said, "Oh, you know, we love you, but we hate you." I was like, "What?" Sorry, say that again. He said, "Yeah, you know, you left us." I was like, you think I left Icord to go and play in Superettan in Syrianska? He was like, "Ooh, yeah." I said, no, you know, like, you're getting it wrong. And I started to think, is that the persona that people have got? That I just was like, fuck this. Nej, det tror jag inte. Nej. Du, nästa då. Den här frågan tycker jag är väldigt kul. Och den får du också svara på. Och du får svara på den, fast i ett jobbsammanhang. Många undrar över bästa spelaren, eller kollegan då för din del, du spelat med eller emot. Jag undrar istället över mjuka värden. Vem är den finaste människan du haft i ett omklädningsrum? Och då måste du finaste människan du har då på en relation. Ja. Ska vi börja med dig, Martin, som sitter då i Noah-hörnet där? Oj, det känns som att man utlämnar någon, men sånt är livet. Sånt i livet. Men det är en känsla jag får göra. Alltså, det är många. Jag måste säga att för alla som spelade ungdomsfotboll på en hyfsad nivå och kom upp, så märkte de säkert tendensen att det blev färre och färre rötägg som klarade sig. När man var 13-14 var några av de här som var bäst fortfarande rätt stökiga snubbar. Ju äldre man blev, ju bättre och högre upp man kom i systemet, desto mindre av de här stökiga personerna var kvar. Och det blev mer och mer schyssta, rejäla snubbar. Så att på lite mål var de flesta var riktigt, riktigt bra personer. Men jag måste ju säga att Daniel Tjärnström av alla stack ut på ett speciellt sätt. För snäll för sitt eget bästa. Inte kanske på fotbollsplanen. För där hade han, när han klivit på plan, så kunde han ändå vara arg nog som behövdes. Även om jag tror att han har gynnats av att vara mer som Kenny i sin ilska, eller mer som mig åtminstone. Jag upplevde att vi spelade inte ihop, så jag vet inte hur du var i och för sig då. Men så här, livet efter, så är Daniel definitivt någon som betalar lite för att vara lite för snäll. För livet är ju inte så snällt, utan man måste ju ta för sig lite. Så att, men han stack nog ut som någon, det finns många, men han stack nog ut som en som var liksom lite mer omtänksam än de flesta andra. Vem för Dennis Wise, eller? It's very difficult. Very, very, very difficult. I had so many over the years, you know. Someone I have I've had a great relationship with in a pretty short time, Josh Heufeld, where even when he left, I still had this great communication with him and stuff like that, and his character and persona and everything, he's just, we rubbed off each other, and you need that as well, you know. And I think that's why when you was talking earlier about being part of the team and maybe not playing everything, that's where someone like Josh comes in now, for example, you know, for Echo, he could be so big. But for me, the way he is and the way he gets other people going, and personally, on a personal note, him stands out. Du då, Christian, vem är den finaste? Ja, det precis beror på vad man ska ta. Man har ju träffat många. Ska man ha suttit redaktion, eller räcker man ha jobbat med dem och kanske inte nödvändigtvis ha gnuggat redaktion ihop? Men fritt tolkat säga att jag, två som jag trivdes väldigt bra med, var min assisterande på Eurosport, Billy Rimgard. Och jag var väldigt svag också för Daniel Sjöberg, också på Eurosport. Daniel Sjöberg, varje gång du pratar om honom så brukar jag alltid tillägga fin penna. Ja, men bra på alla möjliga sätt och vis. Jag vet, bland det... annat pennan. Och ja. Återigen, penna är ju ganska, man kan tycka så här, men det finns så många bra pennor. Det är ju inte riktigt så att det finns så många bra pennor där ute. Så därför är det faktiskt viktigt om pennan är bra eller inte. Ja, men så är det. Hans penna är bra. Det är som bra tittare, eller? Det är viktigt att ha. Ja, det vill vi ha. Ja. Bland annat några som då har ett märke som heter Chocolero. Helt utan någonting. Det finns ingen liksom sponsring eller någonting i det här. Utan de bara skickar på oss de här produkterna.
för att de gillar programmet, de tycker att vi jobbar för att stävja missbruk, alltså så fort fotbollshelgen är slut och folk börjar få lite abstinens och då kan det gå till helvete, då dyker vi upp och gör en god gärning. De gillar dig, Christian. Mm, det ser man. Ja, det är en god gärning. Ja, precis. Sen på ålderns höst så är det skönt att känna att det finns folk där ute. Kärlek, som ja. Exakt. Och de har dessutom döpt, sen, jag tror inte att det är efter programmet, men crack! Det är jävligt att någonting är crack, det är ju bra. Alltså sen har vet jag att sen har du har ju andra tankar. I see that. What do I think? What kind of program is this? Yeah. You know what I mean? Like, got me going in here. Jag har olika effekter, tydligen. My career's not over yet. I still want to play, you know? Tack som fan. Och det här ska ju det är ju, jag tror att det är lite så fair trade historia med de här, och de jobbar ju mot missbruk och så här är bra grej. Så att nu ska jag egentligen inte jag göra reklam för det här. Men vi säger ändå bra chocolero. Exakt, och det är ganska hög kakaohalt. Och om det är någon som frågar om kakao, så jag är rätt person. Så du the man. För jag är ju nära på att dra igång en sån business. Ja, det är klart du är. Utan att säga exakt var, men det ligger inte i Nordkorea. Jag tror att jag har en aning om vad det kan vara. Härligt, fan vad kul. Det här är alltså programmet där vi tar tid på tiden. Vi låter det goda rulla. Kilometerna är långa och många och kärleksfyllda. Och att jättekort bara, Christian, så ibland så lyssnar jag på dig lite mer. Och ibland lite mindre. Det beror på vilken humör jag är på. Ja, men Christian satt en dag, Borrell då, och så sa han så här, att han kollade på en serie på TV som har fått honom att liksom öppna upp och reflektera. Och det är The Young Pope. Har du sett den? Nej. Jude Law är... Är den så bra alltså? Så jag gick in och kollade på den och blev helt och sträckkollade rakt igenom. Mm. Okej, okay. Jag ska också kolla den. Men den är lite... Men vad är... Nej, men den är... Varför den är bra? Mm. I din värld? I min värld. Alltså den är ju väldigt fascinerande. Dels kan man ju faktiskt göra fotbollskopplingen bara så att det handlar om sportcheferi. Det vill säga, du kanske inte... Påven, det går väl att argumentera för att han är sportchef eller så är han tränaren eller vad det nu är. Men vi har ju kardinal Voiello då som är napoletano i serien och napoletano i verkligheten också. En fantastisk skådespelare. Hans jobb handlar ju väldigt mycket om att få ihop helheten helt enkelt. Sätta offensiv och defensiv. Mm. Och det är väldigt intressant att följa tycker jag. Men sen... Det är ju en visuell, jag vet inte vad jag ska använda, det är så stratosfäriskt vackert och utmanande filmat också. Plus att det handlar ju om extremt intressanta frågor, det är inte svårare än så va? Så jag säger att den har allt, men jag vill inte ha, det kanske låter konstigt, men jag vill inte ha en säsong två nu, jag är ganska nöjd med säsong ett. Ja, men jag säger så här, frågan är... Nej, men det ska bli, jag är lite orolig över tvåan. Sitt kvar där, ta det lugnt. Jag kliver fram och kollar in tvåan, och tar tvåan. Och, ja, precis. Det är så kan man säga. Det brukar vara så. En säsong ett, och så dalar det säsong två. Och sen slutar man kolla. För sen går det ut för bara. Det är då de ska bara kapitalisera. Line of Duty är en helt annan sak. Den fortsätter ju. Den vilken är då? Line of Duty. Okay. Du har sett den, eller? Sorry. I'm just out running all the time. That's what I'm still doing. Line of Duty är ju en BBC-produktion. Mm. Det handlar om de håller på deras liksom sektioner, de som håller på med gör så här internutredningar på polisen för att få tag på korrupta poliser och sådana saker. Kolla på den, du kommer älska den. Jag vet inte vilken men stad den är alltså där. Inte en det är den inte fiktion utan det är ju är det? Ja, men det är påhittat såklart. Ja, det är påhittat, det är fiktion. Ja. Okej. Okay. Eller kul, är det. Men den är sjukt fast jag har sett några enstaka avsnitt till den. Den är det gör engelsmännen bra eller britterna bra, den typen av de gör deckare. I synnerhet engelsmännen. Ja, förmodligen i synnerhet. Men det lär väl vara en och annan britt med där, kanske. Kanske, men det utspelar sig i England. Ja, det gjorde det förmodligen. Så kan det vara. Är det någon av er som har varit i forna Jugoslavien, Balkan, där nere någon gång? Jag tittar mest över vattnet dit bort. Liksom. Ja, jag tycker du ska ta båten över. Ja, jag vet det. Även fast du landar väl in i Kroatien då, eller hur?
Ja, det beror på vad man, det beror på vart man är, va? Men är jag ändå längst ner, då är det ju, då är det ju inte, ja, då är det ju i och för sig Balkan på andra sidan, ja. Men det är inte Jugoslavien på andra sidan. Nej, utan då är det ju andra grejer. Ja, precis. Men för att du ska ju inte, tanken tänker jag lite med Kroatien är ju att det är ju ganska lätt att hamna ner vid Dalmatien och alltihopa, turistfällan. Men du ska ju vara uppe lite mer där i Zagreb och liksom jobba Zagreb och liksom jobba lite Belgrad och vet sådär. Nej, men delar av Jugoslavien funkar ju hur bra som helst ihop med Italien. Det är ju bara så. Ja, det påminner väldigt mycket om varandra. Härligt. Du, Kenny, vet vad, du vet, det är viktigt att ha rätt, mycket rätt när man kollar fotboll och känna till liksom när man, hur resultaten ligger och vad som händer. Det blev lite flätt för mig att tippa hörner. Det var ju ganska lätt. Så då börjar jag utmana de här vem som har bäst koll på att tippa. Jag kör det också. Faktiskt. Hörner? Ja. Visst är det lätt? Ja. Recently I've had some problems, but, you know. Men vadå, du vet ju till exempel, vi redovisar två veckor en gång, va? Dante till exempel det är en vandrande hörna. Och sen så är det vissa lag, Leicester spelar ju väldigt mycket med inlägg, du vet, så blir det så. Barcelona, passare, de vill inte ha en hörna. You know, I always look at, like, you know, West Brom against Sunderland over 10 corners. Ja, you know? When Arsenal played the other day in the cup, they played Preston. Over 9 corners. Yeah, 100%. Because, and I did over 9 corners, over 3.5 yellow cards, and Arsenal to win when they were 1-0 down. But Arsenal, they started to do this, and Preston with defensive, so there was no corners. So I missed out by one. One corner. Ja, det är jobbigt. Skitsamma, då har jag utmanat de här på Europa-tipset. Bam, och här kommer det upp liksom. Det här är då denna vecka. Kolla nu, mina damer och herrar. Kolla på Fjällsrad. Det är bara lottade matchen. Wow. Ja, den lottade matchen som jag ryker på. Vilket jag har en höger in på att missa på. Det suger ju riktigt bra. Nej, fan. Det var en inte så bra vecka. Jag måste säga att det som jag mest gick fel på var Kiev och Atalanta. Där jag var så här, utan Caldara, utan Gallardini, utan Kessié. Jag tänkte någon form av reaktion. Vi har sett Gasperini tidigare tappa spelare och få en tillfällig dipp. Den kom inte. Ja, det var faktiskt intressant att den inte gjorde det. Och framförallt all transferprat om halva startelvan. Om man tänker så här, om det någon gång spelar roll, de är unga allihopa. Men då spelar det ingen roll. Det spelar i alla fall ingen roll borta mot Kiev, och det kan vi konstatera. Och Kiev är inget dåligt hemmalag. Nej. De gör aldrig bort någonting. Och så stod det 3-0 efter, jag vet inte hur kort. Det var faktiskt en både så här, det är ju också när vi ändå är inne på den matchen. Alltså att Atalanta är... den är ju en fantastisk... Alltså nu, om de håller nu, då är de på riktigt. Men det kommer de inte göra. Nej, det borde de inte göra. De borde inte ha hållit. Men det är häftigt liksom att se så länge det håller. Måste men man det kan inte gett mycket utdelning den här veckan, eller? Oklart. Ja, men det är möjligtvis vi är Real Barcelona som... I och för sig, jag tror att de flesta spelar väl en X2 där, men det var för övrigt en så otroligt, ursäkta språket, jävla bra fotbollsmatch. Vi återkommer ju till den lite senare. Tabell veckas. Jag fattar inte, vad är det här för något? Men har han lagt in den här mellanveckan också? Det var en vecka däremellan där vi slog Noah. Så att, där borde ju också vara med. Man kan ju inte lita på honom. Nej. Riktigt. Jag får ju rätta honom varannan vecka för att han missar saker. Nej, ja, men det är faktiskt förjävligt. Det är chockerande. Tomislav, vi hade ju en vecka som vi inte har redovisat också. Har du rättat den också, eller? Nej, det är inte med. Den första veckan. Vi har en som har spelat som inte är i rätta. Kanske. Jag ska kolla upp. Skönt att han kör. Kanske. Okej, okay, nu... Så nu Noah har tappat, för vi slog honom den veckan också. Jag tror du är samma. Eller om du hade... Ja, vi slog honom bara två i alla fall. Fan vad bra. Det viktiga är att inte Noah är junioren. Och som börjar, han börjar ta sig... Nej, men du vet så här, helt plötsligt börjar han få byline-bild i Expressen. Nu är Korre i Expressen. Du vet, kommer för sent hit, svarar inte på mail. Du vet, så där börjar liksom få liksom lite... Börja flaxa iväg. Därför gäller det för oss att bara trycka ner det, han lite. Det är då man saknar träningarna. När man liksom kunde gå ut och så bara... Det är svårare att verka livet att göra. Det är lite konstigt om jag tacklar ner Noah i trappan här. Det blir inte riktigt så då.
Belotti, Arsenal, det har ju pratats nu, är sugna på honom. Jag tror att han har gjort 14 mål på 18 matcher och sådär. Jag lovar inte att det är inte helt hundra på att det är så, men det kan vara så. Och de har nekat ett bud på 65 miljoner euro enligt rykte. Alltså det är ju sportchefen heter det Petracchi. Petracchi i Torino som har gått ut att han har sagt att de har fått ett bud på 65 minuter och då spekuleras det då i, eller mycket pekar på att det är Arsenal som har gått in med det budet. Och då säger Belotti kostar 100 miljoner euro. Men frågan är, när jag tittar på honom och tänker så här, de här summorna som pratas om, hiskligt mycket pengar, är han värd de här pengarna? Nej, alltså jag tycker det har varit mycket prat om huruvida han är värd de där 100, men nu står det ju 100 i klausulen om man ska säljas utomlands, så det är därför vi pratar om 100. Jag menar, med tanke på hur spelare betalas, och det behöver inte vara Kina då, utan Premier League är väl alldeles utmärkt bra. Det är ju dyrt, och de köper ju spelare dyrt helt enkelt, så varför inte? Jag skulle bring it on, säger jag. Jag skulle inte köpa honom för 100 miljoner med Arsenal. Dels så är han bättre i ett spel som är mer öppet och mer, lite mer direkt än Arsenal tenderar att spela. Och i det avseendet, det skulle vara om man säljer Alexis Sanchez och måste ha in honom, för att om det är som man spelar nu med Alexis Sanchez som nia, så är Sanchez bättre än vad han är. Så att, men Belotti har ju något intressant på gång däremot. Vi har pratat om det att, men ja, han är inte där än. Jag vill nog se honom prestera jämnare på den här riktigt höga nivån innan jag säger att han är värd, innan jag tycker att en klubb ska lägga på 100 miljoner för honom. Och som sagt, jag tror dessutom att lag som köper honom ska få ett lag som spelar ett mer öppet spel. Nu spelar Chelsea med en forward, men han hade varit liksom en typ som skulle spela där möjligtvis mer. Men han är inte kostnivå, så det är inte som närheten. Yeah, I think like you say, you're talking about the price and not the player. You know what I mean? As a player, you said, yeah, you can play in these teams, Chelsea, Arsenal, whatever. But when you see the price tag, and someone is playing in Italy as well, and that league at the moment is not really the greatest in respect of defending and things like that, you know. So he's done well in the national team as well, but only a short spell. You know, he's on fire at the moment, but it's the money that's getting the eye, and it's I think it's too much. I personally not seen enough of him to give him 100 million euro. Nej, men han skulle passa bättre typ i Dortmund eller sånt lag där man spelar en mer dynamisk fotboll. Och använder, eller nu spelar man inte, men det är en press där man kan använda hans kraft på ett annat sätt. Så att det, jag vet inte, nej, jag tycker nog inte att det, nej, jag skulle inte säga att de ska lägga ut de pengarna i Arsenal. Då är de desperata. I think it's strong of a club like Torino to hold their ground and stand up to these big money, you know, because it's, you know, it's obviously a lot of money for a club like that as well. Men det är ju framför, det är såklart det som de är ute efter här med klausulen, att återigen, det fanns ingen klausul innan, och så var man väldigt tydlig med att det fanns en klausul. Jag menar, när folk försvinner både internt i, det vill säga, det är lätt att tänka på Higuain då, som kan man diskutera huruvida Napoli ville, eller De Laurentiis ville bli av med honom eller inte, men det är klart att det är skönt att veta att om man nu råkar bli av med honom, om man inte vill bli av med, så har man i alla fall 100 miljoner på, om någon nu drar fram någon där. Men det är en mäktig spelartyp tycker jag, som vi har pratat om tidigare, kombinerar, alltså han är lite dålig tekniskt sett för att han är italiensk striker, men ändå rätt teknisk, och så har han faktiskt både speed och kraft, så att det är en intressant typ att följa. Jag har börjat ompröva lite grann där med om måste en striker vara teknisk, alltså vet så liksom, när jag ser på Diego Costa som är allt annat än teknisk. Stefan Söderberg skulle väl säga att han får inte ens ner tepåsen i temuggen. Alltså, nej, men alltså, han är ju teknisk. Nej, men om man ser liksom ut i spelet mer att det ser inte så graciöst ut när han ska göra en fint. Men vet, han är ju funktionellt teknisk. Jo, men det är det jag kommer till. Sen så gör han ju, han vet hur man ska, alltså just tillslag eller kommer rätt till boll och du vet sådana saker, men just att stå liksom och göra den där överstegsfinten och du vet, det är inte han, men det ser inte helt fint, det ser inte det blir bra, men när han ska brösta ner något så är det inte elegant som kommer det, utan det, du vet, det blir en sån där liksom, så bollen kommer rätt. Men jämfört med till exempel Drogba som var liknande spelare, alltså position, så var ju Didier Drogba mycket mer, som man säger, teknisk spelare, alltså att utförandet än vad Diego Costa tycker jag.
Hon kör med det. Han menar nu lite mer estetiskt tekniskt. Ja, visst. Och det kan man med om kanske. Jag tycker att Diego Costa är bättre än vad de jag bara, pratar inte vem som är bäst nu. Utan, och det är bara de mål han gör när han dribblar och tar sig in och skjuter ena kris. Men han är mer kraftfull. Alltså, kanske. Alltså, vet att gå förbi. Drogba was raw, man. Drogba was like, no nonsense, bang, go. Costa is a little bit, I think he has a little bit more elegance about when he gets it, a little bit, I think so. I think Drogba is more of a powerhouse, absolute beast. And I think för när jag tänker på det jag ser att Diego Costa, nu måste jag verkligen gå hem och googla eller YouTube och se, jämföra, men det jag ser att Diego Costa så tycker jag att han är mer, alltså Didier kändes mer som en, alltså allt ifrån tekniken med liksom, han gjorde fantastiska mål med det var Bissa och det var liksom, hur han tog emot eller vet, höll, han var ju stor. Mellberg sa att han var teknisk, han var snabb, han var liksom stark och rätt så liksom, så att på så sätt var han och ramla väldigt väldigt enkelt. Ja, så kanske det var. En av de största filmarna. Men jag tyckte, men jag fick för mig att, eller min bild är att han var lite mer elegant att titta på alltså, i utförandet än vad Diego Costa är. Costa för mig mer ett liksom, kolla målet han gjorde nu mot, om det var Stoker en liten hemma, du vet, när han bryter sig. Eller West Brom, när han liksom bara puttar bort den där killen och så in i straffområdet så bara vräker upp bollen. I'm trying to think of how many times have I seen Drogba like take people on, blah blah blah, like I've seen Costa do that more times, like go past people. Men nu pratar du åt det, jag håller med lite det, men jag, däremot de mål, tittade på tidiga mål som Drogba gjorde i Marseille till exempel, så var ju det alltså finterna han gör när han gör målen ser mer estetiska ut, om det är det du menar. Jag håller inte vem som är bäst, nej. Men jag håller ju lite med också att han är mer cheeky, lite mer han är mer cleverness på ett sätt, alltså kreativitet kostar, men det ser ju väldigt det ser ju inte så graciöst ut, det håller med. Kolla matchen mot Tottenham till exempel, så stod det ju allt annat än graciöst ut runt Diego. Tottenham, bra lag just nu alltså. Var lätt att få till den segern. Varför hamnade vi där för egentligen? Det är din lag. Ja. Jo. Ja, Belotti. Nej, Belotti. Vi är på transferfönster kanske. Transferfönstret var det. Jag orkar inte prata om Alexander Isak en enda gång till just nu. Alltså kan vi bara hålla den som så här. Nej, det är ju... Så. Couldn't care less. Ja, jag bryr mig. Men det känns som att den bara snurrar på repeat hela tiden. We'll see, helt enkelt. Vad var bäst i helgen utav fotbollen tycker ni? Barcelona, eller Villarreal Barcelona. Ja, det var mycket bra fotboll, eller måste säga. Vad säger du, Christian? Ja, vad var bäst egentligen? Jag vet faktiskt inte vad som var bäst. Jag kände inte att det var någon super som jag tittar på i alla fall. Vad säger du? Sorry. Men vi återkommer till den alldeles strax. För det är mycket runt omkring din klubb nu som är spännande. Eller intressant. Jag blev lite upprörd faktiskt i helgen. Napoli-Sampdoria. Att det var en ganska, att de spelade ganska knackigt Napoli, eller vad är det du menar, men domarmässigt? Ja, eller? De spelar ju fan rätt bra. De hade ju typ 25 men det är ju... Napoli vann ju Juve-style. Tveksam utvisning. 5 minuters tillägg på hemmaplan som man ser till. Bra. Bra jobbat. Mm. Det är så man vinner fotboll, bland annat. Så kan det är ju någonting Napoli... Från... Självklart. Va? Mm. Det viktigaste är ju... Det är alltid skönt att bocka av det där att Napoli förstår att de är högre upp i pecking order än vad Sampdoria är. Men det handlar om till syvende och sist är ju att den hjälpen vill du ha mot Juventus. Inte mot Sampdoria. Och det kommer man aldrig kunna få i alla fall. Va? Så att, för det är lite intressant det här med domare. Piqué har ju gått ut och sagt nu liksom att domarna vill att Real Madrid ska vinna. De är alltså, liksom hur mycket jag håller Barcelona så orkar jag inte bry mig om sån dröm. Faktiskt. Jo, fast jag försöker liksom koppla ihop det då mot det vi såg i Italien då, där en del då säger att Napoli fick då liksom lite fördel utav domarens insats där. Hur mycket tror du, Kenny, som har ändå snurrat runt, hur mycket ligger i sådana uttalanden och finns det någon bäring i de här konspirationsteorierna som snurrar runt? Men att det finns en pecking order mellan klubbar är ju ganska självklart, eller? Yeah, I mean, I think from league to league, from country to country, I should say. I mean, Italy has a little bit of a history with some dodgy stuff going on and things like that. I find it hard to believe in Spain with Real Madrid that they're thinking like that, you know. I think it's quite a strange thing for PK, a player of his stature, to come out and say something like that, you know.
But in England, I don't see it being a problem. But even though the referees have been making some terrible mistakes recently, but yeah, I don't think it's too much of an issue. Vem är favoritdomaren i England förresten? I don't know. You know, me and referees, we're not the best. But Claridge, what's his name? Clattenburg. Yeah. I think I quite like him actually. Yeah, there was another one with the bald head. I think he was a policeman. He was quite good. He retired. He works for Skrana. Yeah. Yeah. But he was quite honest. He was honest in his opinion after matches, where he would stand up and say, you know, like, actually, I made a mistake there. Do you know what I mean? And they're only human referees. Do you know what I mean? So when you have these mistakes, it's like. Men vad heter han? Michael Oliver tror han heter. Nej, det är väl någonting. Nej, vad heter han? Men alltså, Dean is the worst. Mike Dean. Yeah, this one has been making mistake after mistake, and there've been this massive talks about him in England because he wants to be the star. You know, back in the days, no one knew who the referees were. Now they're on FIFA. Yeah. jag måste säga, det är en sak som har slagit mig när jag sett, visserligen då inte alls samma andel italienska matcher eller engelska matcher med italienska tidigare år, men i år när jag ser mer Premier League så måste jag säga att domarnivån är faktiskt väldigt ojämn, och flera domare, bland annat den du nämner, får man ju stark känsla av, vill gärna ta kontroversiella beslut. De letar efter möjligheten att ta de besluten. Och då blir det fel, och ibland blir det så fel så att de blir hårresande. Och jag förstår att det har varit snack om dåliga domarnivåer. Jag köper inte konspirationsteorierna som har funnits i England. Och jag tror inte att, bara för att jag säger, Italien har en historia av mer saker. Jag tror dock inte att skillnaden är så stor från land till land, som Kenny påvisar. Italien har ju också ett bra sätt att få fram de här grejerna som andra länder inte har. Men det dyker upp spelskandaler i alla länder. Så det tror jag inte är så stor skillnad. Med det här, med Barcelona, det bara säga, det är inte så många år sedan, om det är ett eller två år sedan, när alla pratar om att Barcelona hade hjälpt med domarna hela tiden. Och det är så lätt att vinkla till det lag som vinner just nu. Så vill alla egentligen säga att de har hjälpt domarna. Och det kanske är så då, att domarna sitter och bestämmer vem som ska vinna hela tiden. Jag tror inte det. Jag tror den chansen är väldigt, väldigt liten. Här är min grabb. Ja, det är din grabb. Kör mig. Michael Oliver. Not too bad. Not too bad. Men någonsin född 85, 24 år när Kevin är. Och ska vi gå tillbaka till Napoli-matchen som vi pratade om från början, så missade jag den av då live, vad som hände. Men jag sett, så ska jag bara med om att den är felaktig, såklart. Sen efter det så ska man fortfarande vinna en fotbollsmatch. Och jag tror ju fortfarande att inte Napoli kommer stå där i året till slut och säga att de har haft mer hjälp av domarna än inte. Jag förstår att Sampdoria är frustrerad i den matchen. Men det är också som Ken är inne på, även om det finns en grad av konspirationsteori som stämmer, så är det också mänskliga faktorn en faktor vi måste räkna med. Och just i Italien så verkar man ju glömma bort att den finns överhuvudtaget. Det finns ingen mänsklig faktor där. Allt som händer är kontrollerat, och så enkelt är det inte heller. Jag tycker för övrigt att Napoli gjorde med hjälp av en man mer såklart, ändå gjorde en väldigt, skapade väldigt mycket chanser på ett sätt som jag glädde mig att se, och det var kul att Gabbiadini fick göra mål. Men apropå, inte minst för att hans transfervärde kanske stiger så att de kan få mer betalt för att sälja honom. Apropå domare då, så har vi fått en tittarfråga från Martin Holm, som då vill lyfta domarfrågan i England, där han säger att Premier League kommersiellt sett den starkaste ligan i fotbollsvärlden. Clattenburg. My man. Man har lyckats göra West Brom Burnley en måndagkväll till en intressant tillställning på ett helt annat sätt än exempelvis La Liga kan sälja Alaves Sporting Gijón. Primärt när Premier League bildades var att plocka in bra internationella spelare. Fram till början av 90-talet var fenomenet att italienska spelare spelade i Italien, tyska i Tyskland, allt mer utbredd än idag när spelare kommer från alla världens hörn. Den nya ligan gav möjlighet att plocka in bättre spelare, Bergkamp till exempel. Denna process att effektivisera och förbättra spelartrupper har alltid pågått, men en ny och bredare marknad öppnat upp sig, och idag har elitklubbarna omfattande scoutverksamhet. Fy fan, nej, men det här är för långt för att läsa hela. Skitsamma, jag tror att han vill prata någonting om domare då. Nu till saken. Det är inte ovanligt att domarnivån är i fokus efter fotbollsmatcher. Det ligger i sakens natur att alla lag känner sig förfördelade med domslut. Nu under hösten har det uppstått många situationer som bedöms olika. Spelare har blivit allt duktigare, lagen allt mer samspelta, domaruppgiften allt knepigare.
En sak har dock alltid varit en konstant i den engelska fotbollen, domarnas nationalitet. När Dennis Wise, Roy Keane och Patrick Vieira byts ut mot Paul Pogba, Yaya Touré och Santi Cazorla, fan mycket bättre var för det. Har domarna gått från Graham Fall till Mike Dean. Han vill väl helt enkelt öppna upp den här marknaden så att domare också bara flytta på sig. Vad säger ni om det? Utländska domare helt enkelt, det är det vi pratar om. Yeah, yes sir. Eller flytta över landsgränser. Jag ser inget problem med det. Jag ser snarare tvärtom att det, för första är det ju så länge det snackar inom europeisk eller EU så är det ju desto mer möjligt att förbjuda. Så det är ju bara fritt fram och börja värva om man vill. Jag tror att världsförbollen skulle tjäna på om vi dessutom plockade domare från övriga kontinenter som fick vara med i ligasystem och konkurrera här. Jag tror att det är en bra väg framåt, för jag tror ju på, inte som många andra tror, att konkurrens, alltså om man tar in för mycket bra spelare så växer inte spelare. Jag tror precis tvärtom. Tar man in bra spelare så, och domare i alla fall, så växer konkurrensen, så växer också slutprodukten, blir bättre. Så jag tror på konkurrens. Jag är ju för den möjligheten såklart. Med samma gällande flyttregler som det gäller övriga samhället såklart. Mm. Det vill säga, är det icke EU så måste du ju gå inom de ramarna, och är det EU så är det väl fritt att flytta. Jag tror bara att det skulle gynna all fotboll. Du, vad fan hände med fotbollen innan Brexit och alltihopa? Då kan väl de börja skruva till och säga gå tillbaka som det var tidigare. Jag lovar att det kommer komma att säga. Ja, man har ju så Brexit. För tidigare så var det ju exantal arbetstillstånd och det som skruva till det mycket hårdare. Låt oss säga så här att vi vet ju inte ens, Brexit kan ju ta ett halvår till 10 år att lösa, och sen kan de börja dra det där. Så att, men som av en händelse så har ju Clattenburg själv kommenterat i dagarna ju. Han var ju, det var ju i och för sig kopplat till Kina, men han var ju väldigt tydlig med att likväl som att det är viktigt att man får tränare och spelare bort till Kina och Asien i det här fallet, så var det väldigt viktigt att få de bästa domarna också. Så någonstans, när det kommer från honom så ser man ju bara Donald Tech. Ja, men det var ganska uppenbart att han var intresserad, ja. Så får man ju säga. Han har rätt i sak. Lite osmakligt att det kommer från honom i det fallet. I say one thing about that. It's. I agree with you with the. You know, if you want the best players and you want to, yeah, no problem taking the best referees and stuff. But from league to league, there is a big difference. And a referee in Sweden is not just will maybe give more yellow cards than a referee in England because they're a little bit more used to it. Do you know what I mean? Even though he's a men det är precis det här man vill utjämna, för att det är fortfarande samma regelbok i 99% av alla ligor, så är det samma. Nej tack. 99% av nej tack. Nej tack. Have some crack. Crack. Nej men alltså det är ju totalt samma regelbok. Och så det du nämner nu kan ju ytterligare en viktig anledning till att det ska flyttas över landsgränser. För att vi vill ju till en jämnare bedömning ligger emellan också. Och sen om det ska vara mer som den engelska eller mer som den tyska, men det är inte min sak att bedöma, men eller om det ska vara mer av allt. Men jag tror att för fotbollen är det bra. Man får bättre domare totalt sett och man får en jämnare bedömning mellan ligorna, och då får man också lättare när man dömer internationellt. Jag tror att det är jättebra. Men det ska ju gälla normala arbetssätt, så lagen har ju tydligt där med arbetsregler och sådana saker. Det är bara märkligt att det inte skett tidigare, kan jag tycka. Du, titta frågor. Svarta pengar i Kina, frågetecken. Kan man ta ut pengarna därifrån? Svarta pengar har ingen aning om. Kina. Men pengar som flyttas ut ur Kina finns ju ett, jag kan inte volymer. Jag har aldrig flyttat pengar till och från Kina. Men de har ju en kontrollorgan där som är lite annorlunda än. Det är inte som att flytta inom EU. Men så är det ju om du ska flytta pengar till övriga världen också, till USA. Alltså det är klart att det är lättare att flytta pengar till USA till från USA, men det finns absolut svårare där än att flytta dem inom EU. Ja. Och bildredaktör då. Ska du vara intresserad av att spela i Kina? Nu. If I get that money, yeah, I'll go in a flash. I think obviously I'm too old, I think, for something like that, but varför inte? I don't know. I don't know. Money talks, like you say, you know, like it's easier to say when you're older. I just don't understand these young players that go there, you know. Okay, it's good money, but if the opportunity is there later on, then yeah. But det vet du inte.
Nej, I have no idea. If alltså, someone's interested, give me a call. You know what I mean? Oscar till exempel då. Han, och där är ju, där är ju när saker drar till sin spets. För det är inte så att han har känt en spottstyr i Premier League. Han har ju förmodligen redan tryggat sitt liv och sin familjs liv genom Premier League. Men de pengarna som kommer på bordet, det kanske han kan trygga hela sin släkt liksom. Oh, but you're talking on silly money. You're talking on taking care of generations of, but they also, you know what I mean? So I understand that I understand. I would, you know, for someone to settle their family situations and their grandkids situations, why not, you know? That's, ska europeisk fotboll vara lite orolig för de pengarna som pumpas in där? Alltså, kommer det bli svårare för nu pratar jag inte om kanske absolut bästa, de kommer nog försöka liksom vilja ta sig an utmaningen att liksom vara på den alltså, största scenen. Det är klart att de ska vara oroliga. Liksom, vad var de ska vara oroliga för, Christian? Nej, men det är klart att de ska vara oroliga för att om de vill ha spelare som istället väljer Kina, det är klart att de ska Europa vara oroliga. Det är inte svårare än så. För vad ska hända med det? Ja, för att de har ju en konkurrent till om spelaren, en fotbollsrörelse till, eller vad säger man, en liga till som konkurrerar om riktigt bra spelare. Men det är klart att man ska vara orolig över det. Utbudet av spelare som har bra nivå, vida att det är så enormt, efterfrågan, men skulle jag vilja påstå då. Ja, skillnaden är ganska beroende liten. Beroende på vilken de allra bästa är du ganska knapert om, säger jag. Där är väl inte hur många som helst. Men med det som händer nu tycker jag var det mest intressanta som hände sen vi sände förra gången var ju såklart att de första signalerna kom ju från Kina att vänta nu, det här håller inte, vi kan inte hålla på, kommer från politiskt håll ju, vi kan inte hålla på så här, vi, alltså slänga ut för mycket pengar, det här är inte bra. Så den där politiska risken som finns i någon slags Kina-marknad, nu börjar vi se den. Du fick några ganska tunga transferfönster i och för sig då, men nu börjar det knorras redan, det vill säga självklart hög politisk risk i kinesisk fotboll, inte svaren så, den är ju politiskt initierad, startad av politisk orsak liksom, inte så, livsfarligt. Du från och det är ju bra för europeisk fotboll. Ja, visst. För jag menar, det ligger ju problem där borta. Pengarna kommer ju tyvärr än så länge mer till spelare än till klubbar, men eller det kommer ju till klubbarna också. Och någonstans så finns det ju en trickle down effekt, även om den är svagare och ibland och starkare ibland, så jag är ju ändå alltså, fotbollen som helhet tjänar på det. Det är jag övertygad om, och jag tror ju då att typ Europa, Sydamerika som fortfarande är bäst i världen på att fostra spelare tjänar på det, för det finns en större marknad för de otroligt mängd talanger vi får fram att kunna tjäna pengar. Och det intressanta med 2017 på det här, vi ser ju annars att toppen av inkomstligan, topp 50 idrottsmän tjänar pengar, så fotbollen har ju den största delen där, men det är ganska många andra sporter, typ toppen av NFL står ju absolut in där högt uppe, och några toppen av NBA och någon i NHL, baseball. Jag tänkte säga det, inte de sjukt bra betalda. Någon i tennis, och så här, i topp 50 så är det rätt jämnt fördelat. Och så ju längre det kommer desto större del av fotbollen. Men nu börjar vi se, när de här pengarna kommer in, då kommer liksom den här fördelen som vissa länder har, som vissa sporter har, för att de små, fast varit verksamma rätt länder, kommer sakta försvinna. Och jag tror 2017 är året när fotbollen tar jävligt många av topp 50-platserna på ett sätt som inte har skett tidigare. Du, vad härligt. Var det någon som såg Real Madrid här i veckan när Cristiano Ronaldo blev firad? Mm. Nix. Det var en rätt mäktig liksom, line-up med spelare där. Med Ronaldo, den riktiga Ronaldo. Yeah. Figo. Som var där. Figo, som förvisso är en Barcelona-kille egentligen, men han fick ju ramla in där. Och sen så Michael Owen. Visst var det Michael Owen som stod där? Jag såg inte, det här var inför matchen mot Granada. Aha, jag hade inte sett det. Jag finns i Michael Owen med. Jag tror att han var där. Men skitsamma, det var en fin uppställning utav, och sen gick Zidane ut och ställde sig där liksom för att hylla och visa liksom sådär. Men det vi pratade om här om veckan då, för någon månad sedan, det var ju Zidanes tränargärning. Och hela tiden har vi återkommit till liksom, det är för tidigt att utvärdera honom, man vet inte vad man har honom och sådana saker. Men faktum är väl att sen han tog över, så han, jag tror att han har förlorat två matcher på under den tiden. Och han har vunnit
Champions League. VM för klubblag har fångat dem att lyckas vinna där, va? Ja, på straffar för oväntat jämnt. Det spelar ingen roll, han vann det. Ja. Men vi alltså... Och sen så nu toppar ligan och liksom går liksom mot den. Det år han har haft är ett av de mest magiska tränare någon tränare någonsin haft. Så är det ju bara. Och vi summerar det här när säsongen är slut. Fortsätter det så här, då har han redan presterat på ett halvt år, va? Mer än vad någon alltså då har han gjort ett år, som, för då kan vi börja med sommaren. Då har gjort en säsong som ingen någonsin kommer göra. Alltså. Nästan. Men fantastiskt. Men är det, för att vi har ju varit inne på lite grann, eller jag har ju liksom fört någon form av tes att det är väldigt svårt att se vad han exakt vill. Du vet så. Men är det liksom rätt och slett Sisu liksom, som är liksom att han får med sig spelarna för att han är han. Att han har, du pratade om tidigare den här X-faktorn i att man har spelat tidigare. Den här killen har inte bara spelat tidigare, han har ju briljerat liksom tidigare. Det är ju svårare att peka på vad han har gjort. Man kan se små saker hela tiden, men det finns ju en intuitiv del som är svårt att ta fingret på, tror jag i alla fall, som är magi så här långt. Och fortsätter det så är det magi, och då är ju han. Och det sätter också lite ljuset på vad Ancelotti gjorde tidigare, så där, som man tyckte var bra, men han underpresterade ju kanske egentligen med material, eftersom Sisu och Benitez ska vi inte prata om, men Sisu behöver komma där och vrida på några små saker, så är det världens bästa lag. Och just nu är det ju det. För det här, vi ska klart för oss, det här är en liga som är så fucking jävla bra just nu. När vi har Sevilla är grymma, vi såg Villarreal igår, Atletico Madrid, Barcelona. Det är fyra lag som jag tror slår hela övriga. Ja, men du vet, de skulle vinna ligan alla. Alltså, och då är ett lag av dem som seglar iväg lite. Ja, det är helt galet. Det är ju galet om det fortsätter. Jag fick en hel skit igår av Real Madrid fans efter matchen, för jag tycker att Messi spel mest är bättre än Ronaldo. Jag blir trött på att folk inte. Ja, men det är lite trist är det faktiskt, för så här, de får gärna tycka annorlunda. Jag säger inte att jag har rätt, men jag tycker i alla fall det. Men jag, det är väl bra att du säger vad du tycker. Jag tycker att det borde folk, vara så. Folk kan och sen så är det för folk säger att det är för att han är från Barcelona. När du har sett, jag hyllar Madrid så mycket för att de är bäst. Det har ingenting med att Messi är från Barcelona. Det har ingenting nu med att Madrid är det lag de är. För att jag bevisligen håller i Barcelona. Men Real Madrid är just nu ett lag som är... De har varit magiska. Och det går när, de har en tur här i veckan mot Sevilla. Och så möter de Sevilla på... Är det söndag i ligan? Det är ju en intressant vecka här. Vi kan få ett första steg på grejer. För det är också tydligt med att säga... Vi har inte slutsummerat sedan än. Absolut det inte. Kommer en vår nu när vi får se då hur det flyger. Klart vi inte har gjort det, men man måste ändå ge kredit när kredit ska ges. Absolut. Det vi egentligen säger här är ju, det är fortfarande för tidigt att dra några slutsatser eller allt för långtgående slutsatser. Två, han kunde inte ha gjort det bättre än vad han hittills har gjort det. Det ser precis så bra ut som det ska. Det ska inte se bättre ut. Eller, så jag menar... Jag tycker den är rätt lätt att sammanfatta hittills i den tränargärningen han har. Och det som är häftigt med det och som man ska vara imponerad av tycker jag är att han är den till synes då, och det verkar vara väldigt introvert. Och det var ju en av de stora farhågorna innan. Och, vi har pratat om det tidigare, hur han satt och tränade på att hålla presskonferenser eller satt eller stod eller vad nu gjorde, bara för att steppa fram från ett B-lag, även om det är Real Madrid och även om du har varit Zidane, en otroligt stor fotbollsspelare. Så att stå där längst fram och vara väldigt introvert, det är inte säkert att det fungerar. Och det är mycket möjligt att det kan komma en backlash framöver om livet blir lite jobbigare för honom i Real Madrid. Då kanske det inte funkar så jävla bra att vara introvert. Introvert är ju skönt nu när livet leker, det går bra, man vinner matcher. But I think that's the sign of a good manager when you hit that rocky period, ain't it? That's when you see how good a manager really is. When everything's going good, of course, you know, I mean, you've got all the best players, everyone's on form, blah, blah, blah. I think that was what disappointed me the most with Mourinho, actually. Because, you know, he's always been this top manager, and it's like, you know, the strong, the players loved him. And then that season he had in Chelsea, where he just lost it all and started pointing at people and da-da-da, he sort of took away the manager skills that I thought he was all about, you know. So, you know, Zidane has been amazing so far. Ja, so far, exakt. Och vi har sagt också, jag punkterade tidigare under hela hösten, vi har precis konstaterat det Christian sa nu flera gånger ju, att allt hittills har varit så bra som det kan vara, men vi vet inte ännu. För jag har, det är så här, det är några saker som har gjorts i matcher
som jag tycker egentligen strider mot taktiskt förnuft eller taktiskt det man borde göra, som jag ser på det och som många andra ser på det, och som ändå har fallit väl ut. Och då är det så här, är det hans intuitiva magi eller är det tillfället som rullar med honom eller är det något annat? Och det är det jag är så här, jag tror, och jag kanske eller jag bryr mig egentligen inte om jag har fel eller rätt om det här, men jag tror ju fortfarande på någon slags så här, det kan inte vara så här bra med de grejerna, det måste på något sätt komma en reaktion. Men som sagt, så här långt är jag så jävla imponerad av Zidane, och Real Madrids säsong är enastående. Och jag sitter och ser igår hur bra Villarreal är, och jag har sett hur bra Sevilla är, och vi vet hur bra Atletico Madrid är, och Barcelona gjorde igår i alla fall en supermatch tycker jag, och hur bra den här ligan är, och då leder de ändå med 6 poäng eller vad det är med en match mindre spelad. Det är ju, jag tror att det saknar, eller de leder med 4 poäng med en match mindre spelad, men det är ändå någonting som saknar lite motstycke tycker jag nu. Vi pratar hela tiden om La Ligas, så här, hur bra ligan är, men det här är kanske året nu utan på allt. Jag vet inte. Förra året var grymt. Villarreal Barcelona hittas. Nej, men jag antar ni som såg den, jag vet inte om någon av er såg den. Det var ju så här, Villarreal är ju taktiskt perfekta, och det är klart att den här situationen är ju omtalad apropå med domare. Det är ju en Soriano som ligger ner till höger här, Soriano gör ju en, det är en avsiktlig hand, han sträcker ut handen, det är ju hur tydligt som helst och borde ha sätts av domarna, och det är både en utvisning och en straff för Barcelona där, och då hade Barcelona förhållande vunnit matchen. Sen är det 2 hands till, en åt vardera hållet faktiskt, som också ska vara straff bara, som är inte avsiktliga men ändå straffar, så det var ingen bra kväll för domarna, det kan vi inte säga, men matchen var enastående. Villarreal gör allt rätt tycker jag. De misslyckas i för sig lite med sin höga press, vilket man tycker annars är Barcelonas svaghet så här långt i år. När lag får till en hög press på dem, så tycker jag att Barcelona måste oroa sig för hur de spelar sig ur för det, för de fastnat i den mot lag för lätt i år mot vad de gjort tidigare år. Det är en sak som jag tycker Barcelona har svaga på. Nu lyckas inte vi här med det, så Barcelona får förra matchen, och jag tycker Barcelona långt och mycket spelar en briljant fotboll. Jag vet inte hur många de är så nära på att bryta. Så här, det är så här som man lite marginal ibland, och i min värld så är det bara tillfället. Det är en annan match när de spelar så här bra, så gör de 5 mål med det här spelet. Så det är den, det är liksom den marginalen, felmarginal man får tillåta sig. Men ändå så vi Real står upp, och så har de gjort de fina värvningarna. Soriano från Sampdoria visste ju var bra, men att han skulle vara så här bra som han är, och Sansone är perfekt med ypperslöpning, och Pato återuppväckt. Hur bra var inte han igår? Vi tar emot och håller undan. Dunnar rapp i benet. Jag tycker att det här var en fotbollspropaganda av enastående mått. Där det fanns det för sig brister, även hos Villarreal såklart. Men där det framförallt var en bara ytterligare bevis på just nu varför. Jag har sett jättemycket Italien innanför juluppehållet. Såg lite helgen. Såg mycket Premier League under hela uppehållet. Och tycker att det har varit jättebra fotboll i båda de två ligorna. Och så kommer en sån här match och bara, det här är ingenting de där två ligorna kan prestera. Det är inte nära. Alltså det här är så bra liksom. It's high quality. Det var verkligen high quality. High quality. High tempo, high quality. Tekniskt perfekt, taktiskt bra. Men som sagt, det är ju återigen, det är inte nu man ska vara bra. Det är härifrån, det är nu uppväxten ska ske. I can't believe it. I didn't see the game live, but I saw obviously the free kick. And because it's Messi, everybody's like, oh Messi, 90 minute free kick. Have you seen this free kick? It's absolutely unheard of. The technique, the goalkeeper standing in the side, it couldn't be closer to the top corner. How he hits it, how he stops his foot, the pendle of the knee. If you look at when he hits it, he stops to make the ball come back down. It's like that knuckle top spin. I don't know how he did it, but it went left, right. It was unbelievable. But because it's Messi, it's just like, oh, it's no. Free kick by Messi. Man, the more like this on. But come on mate, have you... Jag håller inte med dig. Jag tycker målet ska ta det. Flyttar inte, han flyttar sig sidled. Och så kommer skottet rörligt. Jag håller med, frisparken är perfekt. Det sitter så nära krysset bara kan komma. But it's how he's hit it, he's not curled it. No. He's hit it with like the bone. He's hit it on the bone, like the knuckle. Men tänk dig så här, om du står, hans enda uppgift att täcka, vi snackar 1,5 meter av målet, där ska han vara. I agree because you put a wall there, it's always, it's like the wall. If you put a wall there, it goes over the wall into the top corner. You have to clap. Exactly. That's the rule. Exactly. But that free kick, it doesn't make sense. How he stands, how he hits it, the body, how he's shaping shows he shouldn't be kicking it in that corner.
but it goes there, you know what I mean? But I think somebody, I was looking at it, I was like, huh? You know? But that's Messi, that's the reaction you get from Messi. Yeah. Och han var briljant i första halvlek. Alltså han gör några tekniska nummer i första halvlek. Det är så sjukt att se på. Jag är så här, han har tagit ytterligare nivåer. Men det är ju ändå Villarreal de möter. Bruno Soriano och Trigueiro som är två riktigt bra defensiva mittfältare. De är nära runt honom och bollen ligger så nära. Man tror att det här är omöjligt att göra någonting. Så man, hur gick det till? Men när man pratar om Barcelona så är det klart att det är lätt att fastna i Neymar, Messi och Suarez. Men jag läste på några forum igår och även folk som håller väldigt hårt på Barcelona, och de företesen att när var det senast Barcelona hade så svagt mittfält? Men det har vi pratat om också tidigare. Ja, men alltså verkligen, alltså, och verkligen. Du vet ju vad min tes har varit att de måste göra här i januari. Ja, men Verratti till exempel. Mm. Men räcker det? Alltså om man kollar på Barcelona och den generationsväxlingen eller vad nu de är inne i. Snack om har gått fel. Och då börjar jag tänka sig, om man skiter i bara spelarna, om man ser den minicirkus ändå som har varit kring sportchefspositionen i Barcelona. När Puyol skulle jobba tillsammans med någon som försvann bort, och så Zubizarreta, men han är inte kvar nu, och så var någon innan där som var ganska liksom stark och betydelsefull. Alltså det har ju snurrat på ganska mycket där. Har det, tror ni, eller du kommer få svara på det här, men har det påverkat någonstans strategin kring hur de ska värva för att så här, en klubb utav deras dignitet inte kan liksom hitta bättre mittfältspelare, känns ju det är såklart främmande. En jättebra fråga och egentligen helt omöjlig att svara på, men att någonting händer här och nu. Dels har de haft en snurr på sportchefsposition, kan man alltid diskutera om den är per definition viktigare. Är den det, till exempel om du har en väldigt stark tränare, de hade en väldigt stark tränare i Guardiola till exempel, kanske det var viktigare. Jag vet inte vad jag ska säga där egentligen, förutom vi måste ju konstatera att Luis Enrique, där skulle jag vilja börja, har ju faktiskt varit väldigt tydlig med att han har ju inte signat än, har inte förlängt än. Och vi har ju pratat tidigare om att känslan är att dels att Luis Enrique kanske håller på och tappar det lite grann från den nivån det var. Men känslan är väl ändå att han är på väg ifrån Barcelona, att vi har en ny tränare på väg in. Det tycker jag är ett stort frågetecken. Det är klart att det är ett frågetecken i en sån stor klubb. Det behöver ju inte betyda att nästa tränare sitter. Alltså att han funkar. För att säga att Barcelona tycker jag historiskt sett inte har varit så himla bra på att värva spelare heller. Jag tycker det går ganska många misslyckade värvningar på de som går riktigt bra. Det har alltid förlåtits av att Barcelona alltid fostrar några egna, eller de senaste 15 åren har fostrat egna spelare åtminstone som har varit så pass bra. Så det har inte gjort någonting att man lägger 200 miljoner på en ukrainsk mittback som inte blir någonting, eller på, jag menar, de lägger André Gomes, så jag tyckte det var jättebra för 2 år sedan. Vad tänker du på nu? Vet han Cheryshev eller vet? Nej, inte Cheryshev, vad heter han? Ja, ni vet vad mer ljusåriga, långåriga. Ja, men de har lite sådana där värvningar hela det tiden. Men Zlatan är ett typexempel. De la 700 miljoner på spelare, skeppade ut sin bästa nia de hade mot ett sämre, gjorde sitt lag. Så värvning har Barcelona, tycker jag, inte någonsin varit 100% på. Och nu har man då värvat André Gomes ett år för sent. Och det är inte den spelartypen som fyller den rollen. Och för mig är det så att Iniesta, det är också tydligt, Iniesta är med nu igen, så spelar Barcelona bättre fotboll. De är svårare att komma åt. Och igår så sagt, jag tycker de gör en jättebra match. Det är små marginaler för att de är 3-4 mål i sån här match. Men Messi stolpskott har han inte sett kanske, men han tar ner den och skjuter. Det är inte stolpen bakom målet parallellt ut. De ska två straffar. Det är en bra match de gör. Tjigrinski, tack. Men så att det, och jag tror bara att Barcelona har fortfarande med Iniesta och Busquets på plan grunden till ett bra centralt mittfält. Sen har Rakitic inte varit bra i år. Det går inte att komma ifrån. Och nu får vi se vad som händer. Det är ju också en fråga. Han var inte med i truppen igår. Och ska han vara kvar eller inte? Jag tycker Barcelona gör rätt i att sälja honom. Jag vet att många Barcelona fans inte tycker det. Men han är 28 år. Jag tycker formen är vikande. Se till att få betalt för honom och skeppa ut honom. Jag tycker värvningen André Gomes var ett år för sent. Efter ett år, och om man kommit ett år tidigare förstått den, för då såg det ut som det var en stor på gång. Sen hade han gått med ett mediokert år och så betalar man ett mycket dyra pengar på honom. Jag tycker Barcelona traditionellt sett har en tendens att lägga
halv mycket pengar på flera spelare istället för att gå efter de här de verkligen ska ha. Jag menar, hur kunde de missa Thiago Silva för när han spelade Milan? Det är ju för mig en gåta. Alla som kan fotboll förstår att det var precis den typen de behöver. Nu är det Verratti. Verratti är typen de behöver. Det finns ingen annan central mittfältare i världen som besitter samma bolltrygghet. Den sorta bolltrygghet som bara Barcelona av alla nyttjar mest av alla. Alla behöver den. Problemet är också att de som är bärande nu, Iniesta är ju inte purung och har ännu viktigare skador. Och därför just Verratti är den. Kommer ingen, jag kan ju inte vad som kommer bland deras 97, 98, 99, 2000-talister. Det kanske kommer någon där som är nästa Iniesta. Det vet jag inte, men nu, efter Xavi Iniesta, då måste köpa in den spelaren. Och det jag antar att det är det Luis Enrique känner också, att han adresserar att hej, ska jag vara kvar som tränare och ni inte förstärker, ge mig André Gomes och Denis Suarez, det är bra spelare, men det är good enough för de krav som finns här. Och sen har vi ju superspännande också med Guardiolas uttalande om att han ser slutet på sin tränarkarriär. Det måste man ju såklart spekulera, inte en tränaråtkomst president, utan någon slags funktion. President skulle ju funka alldeles utmärkt, tror jag. Men, eller sportsligt ansvarig. Så att det vore ju väldigt... Inte han är above detta på något sätt. Inte han över att vara sportchef redan? Är inte president nästan? Jo, men jag säger inte emot president, absolut. Nej, jag tror att han skulle vilja ha någon liknande Cruyff-roll i Barcelona. Alltså först liksom sätta lite tränare, bygga upp och sen så blir någon form av grå eminens som liksom finns där. Det vore där ju fantastiskt, eftersom just nu så är ungdomsdelen... av massa naturliga skäl, tycker jag, men den är ju inte vad den var, och vi har pratat också om att den var ju vad den var kanske lite för att det var en unika årgångar spelare. Det är det man aldrig vet facit på egentligen, men den är ju inte riktigt vad den var nu, och det värvar spelare tidigare. Det är kanske det som är Guardiolas nästa uppdrag. Ja, men sen var han ju också han är ju första kullen därifrån liksom. I Guardiola, att han var ju kompromisslös med att han hade ju bestämt sig för att nu var de ju väldigt talangfulla, absolut, man har ju bestämt sig för att jag ska satsa på dem. De är tillräckligt bra. Han såg ju till att de blev tillräckligt bra genom att utveckla dem. Och det går väl att argumentera för att Guardiola kanske var helt unik där. Alltså, det spelar ingen roll hur bra Luis Enrique är. Han kanske ändå aldrig kommer kunna vara lika så att säga, övertygande och lyfta de unga egna spelarna. Det kanske Guardiola är gud i det avseendet. I think he's written in the stars. Yeah. President, something like that. It's written in the stars for him. The whole journey is just like... It has to be end like that, you know. Problemet är att om man är president så har man en begränsad tid som man får liksom sitta 8 år. Ja, men jag tror att om man verkligen vill göra avtryck som Cruyff gjorde, så tar man inte den positionen, utan man ser till att bli en maktfaktor inne i klubben som liksom kan ändå sitta man och okej, okay, så här gör vi ungdoms och så här ska vi nu liksom ta liksom Barcelona-stilen till 2.0 liksom, så här, nu tar vi ett steg vidare. Men jag tänkte vi ska gå vidare till den vackra fotbollen som spelas i England. Det bara innan nu, det var också Griezmann gjorde mål eller och Atletico Madrid vann. Jag tror vi har pratat om, och Simeone pratade om att han ska vara kvar. Det är kanske en dimmer idag, vet jag. Men det var i alla fall, oavsett vilket, om man ser det kortsiktiga perspektivet, extremt viktigt att Griezmann får mål och att de vinner. Och de är också, tror jag ändå, att räkna med ändå. Jag tror ändå det. Så jag tycker det finns massa bra grunder att dra. Och Sevilla suttar tillbaka. Och det vill också säga, Ben Yedder, man har väntat på det här skrivet. Jag älskar när jag såg honom komma fram i Toulouse med hans futsal-fotbollsstil liksom. Men så är han bra nog för Sevilla. Han har ändå låtit Vietto gå för hela tiden och sådär. Och nu spelar han i helgen hattrick. Apropå futsal, fan vad kul. Nu gör vi en P3-övergång. Kolla det här målet som vi har fått inskickat. Jag hoppas de ser vad vi ser. Annars blir det tråkigt. Oh. Ja, det är snyggt. Ja. Amar Ahmed. Eller Ahmed. Ja, det är han som spelar i Östersund. Spelar Larkos ungdomslag tidigare. Bam, upp i klicken. Nice goal. Nice. Var är han nu? Han är i Åtvidaberg nu. Du tänker på... jag vet inte var han är någonstans. Du, vi har tänkt att vi ska ta oss till England. Världens äldsta cup-turnering har ju snurrat i helgen. Och jag tror att det var många på lördagen som gladdes med
Kenny Pavey. Mm. Men var jävligt förbannade för att miljonerna kanske fanns om man hade satt en etta på Millwall. Men Bournemouth tycker man ändå liksom har gått bra i ligan, och det är liksom Eddie Howe och det allting så fint, och de har they got cocky. Ja, exakt. They got och så kommer de dit och bara bam så där. They changed 11 players. När man kommer dit så får man liksom fair credit to Eddie Howe actually. After the game he actually said, you know, I got it wrong. I thought the players that I put out were a mix between youth and experience and would have done the job, but obviously they didn't. But on another side, I'm very proud of the Lions. It's been an amazing run we've been on over Christmas. Neil Harris has not changed the team for the last 5-6 games. Harris, Neil huh? Harris. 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 It's not changed the team. Ben Thompson there, the guy at the back there, number 8, has been amazing in central midfield. He has a very good future, that young kid. He's from the area. He's a young Millwall fan from the beginning. We've got a couple of them in the team. And it's a good environment at the moment in a tough league. But it was really good for the fans to see a performance like that, a comfortable victory as well, amongst all the other rubbish that's going on around the club. För när du säger rubbish around the club, så alltså, skit runt klubben, tänker du då på att Millwall kanske kommer bli tvungna att flytta efter som den där Borough som är att de vill sälja marken och liksom bygga ut eller bygga fancy apartments? Yeah, basically it's a CPO, what was it, a compulsory purchase order that they have the right to come in and take the land, even if the owners Mill rent the stadium. And it's not so much the stadium, but it's the surroundings. There's a Mill centre which do a lot for the community, with reoffenders and young kids and bad education. And Mill as a club are doing a tremendous job in the borough of Lewisham, saving hospitals and doing stuff like this. The situation is that an offshore business from the Isle of Man, I think they are, who has no connection to the area at all, want to build, I think it's 2,400 houses that the people in the area can't afford. So basically you're pushing the people out of the area to somewhere else. And obviously it doesn't go with what the area is built up. Yeah, the area needs to be let's say shined up a little bit, but the fact is that the community, what it does for the community, and obviously with the centre going, means that the club won't get the academy license, which means that maybe the club have to then move to Kent they're talking about. But om de måste flytta till Kent, då finns inte Millwall kvar som vi känner det. I och med att Millwall är ju mer än det där fotbollslaget. Yeah, det är ju livsstil för de som bor där. Yeah. Det är and liksom... the area, like I said, the area in general, you know, I think we've been in South London Cobbler Lanes for 100 years or something like this. We've been at the New Den for since 93. We're a big part of the community. You know, we're obviously the biggest club in that area. And to take that business somewhere else and the pride and passion of that area just shows what's happening with okay, men vad händer, kan jag kan ju tänka mig att folk som bor där i Lewisham och området där måste liksom opponera sig, men har någon chans att stoppa de här planerna? Well, that's what's going on now, though, every meetings at the council and stuff like that. The problem is the council, the mayor of Lewisham is on the board of the company that wants to come in. So he can't, it's so I think there's a few things going on under the table there. Det är överallt. Vi vet ju hur det blev när Friends alltså Mordor byggdes. Ja. I don't know about that, but I tell you something, like Mill offered the borough, Lewisham Council, a higher bid to buy the area than this other company, yet they went with this Overshores company instead. So it shows you that
obviously, yeah. So it's sad, but hopefully it won't come to it. I mean, they've said the stadium is okay, but it's not about the stadium, it's about the surrounding area. And if that goes, they're talking about the car park, the centre. If that goes, then obviously the club and the community is going to suffer. Yeah. So att arenan kommer bli kvar hur som helst? They said it's okay, but it's not about the arena. I mean, it's the club is the community. Yeah. So it's the stuff around it that making everything tick, like I'm saying, the stuff that the club do for the community is more important. Men alltså, hela London är ju i en och pågått under väldigt många år en förändring som går ut på att i zon 1 och zon 2 så kommer det inte bo vanliga arbetare kvar, utan det kommer bli en annan typ av verklighet. Kolla bara Peckham, där jag bodde precis på gränsen till Peckham, och du känner till det nu. Det var ju alltså Burgess Park och sånt där som man inte gick in i för att det var farligt. Det är ju ett fint rekreationsområde nu. Peckham anses lite coolt och hippt. De som verkligen bott där länge, de har inte råd att bo kvar där. Och så är verkligen är det. Och det är klart att det någon gång kommer slå mot Lewisham också, att det kommer komma dit. But this is the situation. I mean, it's happening in the whole of London. It's a little bit off the football side of things, but it's what's happening. The people that are live in these areas, they're getting bought out by foreign investors, and then they get their money, but they can't afford to live in the area, so they have to move out. So the new community is coming in, but it's a community of rich people who are not from that area. Do you know what I mean? And it's killing what the club is all about. Do you know what I mean? The working class people of South London. Men alltså, det kommer väl avta lite nu, va? Brexit, jag vet att det har minskat, priserna har sjunkit och folk tittar på faktiskt investerare, tittar på att ta sig ur de där investeringarna. Kanske inte just där, ingen aning. Jag kan inte låna bra nog, men jag vet att det är så. Jag har fått sådana på liksom. Fast å andra sidan så London är London, och det finns ett, liksom, ett värde där. Det är långsiktigt, men den takt som har varit nu har ju drivits av en fastighetsmarknad som är inom EU och som har ju, det har ju varit... Jag kan för lite detaljer, men jag vet att det som håller på att hända och har hänt under rätt många år har gjort att hela liksom, centrala, alltså zon 1 och i synnerhet zon 2 södra London, som tidigare var väldigt tillgängligt för alla, och både bo och liksom verka och liksom kanske ha ett galleri eller någon affär och sånt där, det finns inte längre, utan nu är det lärare, sjuksköterskor och liksom, om man säger så här, viktiga jobb men inte högbetalda. De bor inte längre i centrala London. De bor med 45-50 minuter med pendeltåg utanför. Och det är tyvärr så har blivit så. Den takten av gentrifiering har varit, alltså den har varit enorm i London. Den kommer att avta med Brexit i alla fall. Och innan Brexit är löst får vi se vad som händer. Du vet man inte. Like you said earlier, it could take 10 years. Exakt. Och då kommer det pass. Men vi vet ju inte det. Men den takten har varit otrolig i London. I think everybody in even with Mills' reputation, people, other clubs, other fans, most of them are kind of shocked by this. I think it was on Soccer AM or Sky Sports. They made a talk about it and said it's disgusting, you know, that it's happening to a club like this. And all clubs similar to Millwall, like your Charlton is just up the road, and these sort of clubs, Queen's Park, they're also going to be affected by things like this, because it's all about these foreign investors. Don't worry about that, we want to make money. And the councils, the community are like giving them opportunities to make this money, because stuff under the table. Välj andra personer i kommunstyrelsen. Och sen så framförallt så handlar det om att kolla för då ett lag i centrala London som Chelsea, som har sin arena i ett väldigt attraktivt område för liksom att bygga. Men där har ju Chelsea turen att det är Chelsea Pitch Owners som sitter på ägandet, och de måste godkänna en försäljning. Och det gör de ju inte. Och jag vet inte hur många gånger Abramovich försökte liksom flytta på klubben därifrån. Men nu blir det att de kommer bygga ut där i Stamford Bridge. Så att det blir ju liksom att det känns skönt att det kommer vara kvar. Men vilka är det som är kvar nu? Alltså Bowling Ground är borta.
Highbury borta, White Hart Lane vet vi inte hur, hur länge den kommer att stå kvar. The New Den, ja, det kanske kommer att vara kvar, vi får hoppas det. The Valley, hur länge blir det? Alltså du vet så här, klubb efter klubb, lag. Wimbledon, MK Dons. Exakt, alla arenor, hemmaarenor i London börjar försvinna och liksom flyttas bort från det som ändå har varit kärnan för det som har varit fotbollen och gjort att det har varit skillnad på klubbarna. Att de har varit olika delar utav stan, har gett en, olika karaktärer på klubbarna för att det har varit områdets lag där folk har brytt sig om. Och nu är det inte... It's the identity, ain't it? It's the identity has been ripped apart and that's what the problem with this whole situation is. Och även identiteten för Chelsea har förändrats i och med att det du pekade på, liksom, att man har bytt ut folk som bor i området och att nu är det liksom en helt annan it's corporate stuff. Samtidigt som att... Säger han i Stockholm bittert. Jag menar, det är ju tyvärr så att en gentrifiering är ju, den är omöjlig att stoppa liksom. Däremot kan man ju göra saker med arenor såklart och jag säger, det är ju en poäng med att titta vem man väljer kommunstyrelse och sånt i såna här områden. Det är ju absolut, det kan ju påverka. Vi får se vad det landar i. Jag hoppas verkligen att den här takten avtar lite i London, den har varit obscen alltså. Härligt, konstaterar bara snabbt då att jag lyfter på hatten för Tottenham som slog Chelsea med 2-0. Dele Alli var helt fantastiskt bra tycker jag. Och att som Bosse Pettersson så fint påpekade att sätt bollarna över David Luiz på den bortre ytan. För där borta har de problem i luften då i synnerhet på Aspilicuetas. Vilket jag har poängterat när jag gjort det i deras studier också, att han har varit bra men han har brister fortfarande. Så att det var ju bra. Hur var det med Zuma som spelade i cupmatchen i helgen? Jag såg inte den. Jag noterade att Terry blev utvisad och att jag själv stod i minus 18 grader och trodde på riktigt att det kan ju vara i alla fall den bästa nyförvärvet Chelsea kan ha. Ja, jag hoppas att han kommer tillbaka i den samma slag som han var innan blev skadad. Wow. Bournemouth 3-3 mot Arsenal. Det var ju kuker också att det blev en kvittering. Eller vad säger, men det är väl typiskt att det är Giroud som gör det. Han levererar lite grann för dig. Ja, men får man vara tacksam att han gör mål, absolut. Jag gillar alla Arsenal-spelare som gör mål, så är det. Flera sena mål har han stått för. Men de är ju viktiga och det går ju alltid att argumentera för att hur jobbigt och onödigt det än är med att ligga under med 3-0 så kan man bygga någonting på mirakelvändningar. Sen ska man ju inte hålla på och hålla med allt för mycket mirakelvändningar. Det går inte att spela fotboll på det sättet. Men en och annan mirakel kan ju bygga någonting bra. Med det sagt tror jag inte att det här gör det. I Crystal Palace rör det på sig. Där vill deras ultras, vilket är rätt kul att de har ultras. De vill ha tillbaka sin announcer som blev avstängd i början av säsongen. Och dessutom så vill de att klubben ska sluta med pre-match light shows. Som har blivit jävla satyg inom engelsk fotboll. Vi har sett innan en Chelsea-match som var igång med kvällsmatch. Släcktes ner och då började man liksom flexa massa lampor till höger och vänster. De här har kört det. Jag såg det noterade också upp i norra England också att de gjorde det. Trying to be like America. Really. Ja, eller hur? Like, ja, men det går ju verkligen åt fel håll. Jag tycker det värsta av allt. Folk in och komma in på den jävla Ford Crystal Palace can't talk because they have a history of like trying to be a little bit special before matches and that they were the first to have the old cheerleaders and all that. There's nothing wrong with that. We know that, but so they can't really talk. But they, I understand about this announcement of the guy before the match and all this. They were getting bored and that the new one was giving a bad atmosphere and stuff. Basically, they're blaming him for their bad results. Så kan det vara. Tufft. I have to say about Danny Alli. I mean, how good is this guy? Have you seen the record? Have you seen the record? I think they had this record up. Jag fick en del skit från Tottenham supporterna när jag sa det i höstas, även om han var spelförfrågad. Jag bara, det här är den riktigt stora klassspelaren i Tottenham. I cannot see this guy stand there long.
There's already talks of Real Madrid. And Barcelona. Oh, of course. That's a player at Barcelona that would fit straight in. Both sides, I think. Jag vet inte. No? Nej, jag tror han är Barcelona-material. Alltså, han är bra nog, men jag tror inte... Han är bara 20 år, va? Mm. Ja, men det spelartypen är inte riktigt vad de är. De behöver en mycket mer bollhållande mittfältare. Någon som löser upp pressspel, och det gör ju inte han. Ja, jag håller med faktiskt. Mm. Han är ju en annan typ. Men han är grym. Och jag säger det, Tottenham har varit riktigt, riktigt bra under den här nyårs- och julhelgen. Alltså, riktigt bra spelare. Och jag satt och... Att de skulle slå Chelsea, det kändes på förhand givet. Jag såg första mötet en extra gång, för den matchen att jag analyserade nämligen. Och den matchen vann ju Chelsea på en drömmål som vände i slutet på första, när faktiskt Tottenham var mycket bättre i första halvlek. Mm. Tottenham har inte så bred trupp, men de är just nu, tycker jag, just här och nu är de bäst i Premier League, tycker jag. Problemet är att I don't know if they have the gonads. Och då truppen är för smal, så det kommer bli en skada, så är de för beroende av vissa spelartyper. Men jag tror också, nu får du ursäkta, att Chelsea kommer att tappa lite matcher under våren här nu, så att det här kommer bli ett otroligt, alltså det här kommer bli en, det kommer vara 5-6 lag, tror jag, som kan vinna den här ligan när vi är i mars. It's brilliant to watch. It's entertainment of it, the highest level. Det här är den intressantaste säsongen. Ja, jag håller med. Det är den intressanta säsongen som jag kan lära mig. Så här, Chelsea nu. Men det kommer, jag tror det. De har varit bäst, men de har också gjort en osedvanligt hög andel drömmål och så här, bra effektivitet, så att de chanser de har. Och det är för att de har klassspelare. Jag tror att när någon kan bli skadad, någon form dipp där, så kommer de andra lagen närma sig. Och det, då ser det rätt tätt där bakom. Och flera av de lagen, Watch United. Och Arsenal, det är också så här, jag skulle tacksamt ta emot lite ursäkter från alla de här Arsenal-supporterna som jag, när jag satt och sa, vi satt och sa i studion här i början av året när de var med, jag tycker Arsenal ser bättre ut, men jag ser inte förändring nog, jag ser ett lag som bäst hamnar 3-4. Och jag blev typ attackerad av Arsenal-supporter då, som de vill fatta ingenting så här. Och jag respekterar att man tycker olika, men tendensen är så tydlig nu, så det vore klädsamt om några av dem hörde av sig till mig nu och sa att du kanske hade en poäng. Vi vet ju inte var de landar ännu, men det vore tacksamt med lite mer folk som var på en, så att de... Jag kommer säga det som Chelsea-supporter, att jag tycker att vi har haft en osedvanligt hög utdelning. Exactly. Och jag har faktiskt själv förundrats över när det stod, när vet man, det blir 8:e matchen, 9:e matchen rad utan förlust. Och jag tycker inte att vi har spelat så pass bra, även fast det har funnits någonting i laget, alltså någon form av inställning, någon form av kämpa för varandra, jobba för varandra och allt det där, så finns det ju helt klart svagheter. Menar, Newman spelar vecka ut och vecka in, alltså Cahill spelar vecka ut och vecka in, och jag ser honom som liksom, det är en accident waiting to happen hela tiden. Sen så, ja, det tar emot att säga det, men Fabregas intåg, och när Fabregas har spelat, så tycker jag att det har sett bättre ut. Jag tycker det var fel att inte spela Fabregas mot Tottenham borta, därför att Fabregas har en förmåga att sätta de där bollarna till Diego Costa när han sticker. Han får dem då liksom, och Diego behöver bollarna när han går, då ska han få bollen. Det är inte liksom, och Matic kan liksom stå och trampa på bollen även lite för länge. Och det blir lite grann för mycket sidled. Men med Fabregas så får de med direkta spelet. Och Fabregas verkar ju få lite av den här Conte-effekten också. Han är lite trög och inte så rörlig. Men Conte har ju fått igång tröga och inte rörliga spelare tidigare. Och jag tycker också Fabregas, när jag sett honom nu, faktiskt... Han är trög, har varit bäst. De har bara inte varit bäst med 5 poäng. Nej. Det är det som är poängen. Nej, men han är trög, jag håller med dig. Men han är absolut inte trög i skallen, utan han vet ju det där pang, där sitter den bollen. Han ser ju rappa, alltså, han ser ju liksom spela snabbare framåt, och det är ju en konteffekt liksom, som jag gillar. Så det här är verkligen, det är alltså, jag tror så att 6 lag i mars kommer kunna vara inom räckhåll för att vinna ligan på ett realistiskt sätt, inte matematiskt, utan på ett realistiskt sätt. Och då, herregud vad bra, spännande det ska bli för dem. Do you think more and more teams are going to set up like Tottenham did against Chelsea? They went like for like, huh? And it's a risky one, you know what I mean? Fast det gjorde Tottenham förra matchen också, om inte jag fel. Du tänker att de spelade trebackslinje och sen den matchen gjorde de det bra. Jag tror att det inte för många lag i Premier League är så taktiskt skickliga så de kan pressa, för det är det hänger på. Om du spelar så måste du såklart hantera det. Det kan Tottenham, för de är taktiskt bra.
Kanske Liverpool kan det i sitt pressspel, men det kommer ju aldrig se City göra det. Och när vi börjar titta ner i tabellen så är det inte så många lag som är... But they were so dominant, you know, they went on this run and they were so dominant and it was very hard to break down. And det var det första mötet också. Så. Men City spelar ju också med något en tre... Men de spelar inte in general, you know, other teams like... City spelar ju, absolut, men de spelar inte för matchen någon annan, de spelar ju för att de ska spela i spel. Och sen har vi ett fönster i januari, vi ska inte glömma bort att det kan få väldigt avgörande effekt såklart, för att vad som kommer in, för det räknar vi med att det blir några bomber som kommer in liksom. Härligt. Du får gärna komma tillbaka här i januari om du vill, innan du börjar spela fotboll på riktigt. Vill du göra det? Yes. Ja, bra. Yes. Vi hör av oss. Tusen tack för idag. Serie A hinner vi inte med idag. Vi har pratat lite grann om det. Vi pratade lite grann om Napoli i början och så. Ibland blir det så här. Du vet, det här har Spanien-fantasterna råkat ut för rätt många gånger. Tyskland-fantasterna har råkat ut för det här. Och de kommer råka ut för det igen. Tyskland, ja. Absolut. Ibland blir det så här. Jag är ledsen, Martin. Nästa vecka. Intressant, men vi tar någon gång. Jag ser också att klockan är mycket. Ja, exakt. Jag har andra möten att göra, exakt. Jag vill inte hindra dig från ditt viktiga liv där. Eller viktiga mötesliv där. Det ska köpas och säljas grejer och pengar ska göras och framtiden ska säkras. Tusen tack för idag, Christian Borrell, och god fortsättning på det på det nya året. God fortsättning. Nu är ju helgen över. Ja. Just det. Det var choklad förresten. Tack. God fortsättning på det nya året. Nu när vi har ställt av julhelgen och alltihopa, så hoppas att den som vann rimtävlingen, var ju väldigt fina rim som skickades in, har fått sin tröja. Och det är ju Tomislav som har hand om det. Sådär. Och Kenny kommer tillbaka längre fram, härligt. Och vi är tillbaka om en vecka igen. Och på torsdag så är vi tillbaka med Eurotalk Weekend. Hej då.